går ner så det är jämnhöjd med den här rödvita snutten. Och släpper näsan till. Släpp hunden. Ja, och så låter det till henne. Ja, det är bra. Hej Erik! Erik! Koppla upp henne så ska vi... Erik! Så kan du koppla upp henne. Så, varsågod. Släpp hunden. Och hur kul var det? Ja, det var inget spännande.